Hej och välkomna till Crossmedia Media News. Det är fortsatt bostadsbrist i Stockholm, men det påverkar inte bara Stockholmsregionen utan hela landets tillväxt är i fara. Bostadsbristen sänker Stockholm. Bostadsbyggandet släpar efter och enligt rapport från Stockholms handelskammare saknas det 73 000 bostäder och läget förvärras för varje år. De senaste siffrorna som jag har tagit fram här då, det visar att nu saknas det 110 000 bostäder. Men även de siffrorna har faktiskt ett par månader på nacken och vi kommer att lansera nu nya siffror i vår. Stockholms län har en akut bostadsbrist som inte bara utgör ett hot mot länets ekonomiska utveckling utan mot hela Sveriges ekonomi. En växande befolkning stimulerar tillväxten men kräver också stora resurser för att göra investeringar i infrastruktur och bostäder. Problemet i Stockholm är ju att infrastrukturen inte riktigt hänger med. Alltså vägar, vatten, avlopp och så vidare måste byggas ut. Folk var på 40 000 personer per år i Stockholmsregionen. Och det måste byggas ungefär 20 000 lägenheter också per, nytt per år och det görs det inte. Under de tre första kvartalen i fjol påbörjades 4 200 lägenheter byggas i länet. Det var en minskning av 40 procent jämfört med motsvarande period året innan. Det låga bostadsbyggandet är tillsammans med en dåligt fungerande bostadsmarknad ett av de allvarligaste hoten mot Stockholmsregionens utveckling. Stockholms län och huvudstadsregionen är ju landets tillväxtmotor. Och det är klart att om vi har så stora problem som vi har idag med bostadsbristen så kommer det och gör sannolikt redan, att påverka ekonomin negativt. Om det går sämre för Stockholm så kommer det också gå sämre för övriga landet. Stockholms handelskammare och fastighetsägarna har kommit fram till att bostadsbristen kostar Stockholmsregionen 250 miljarder kronor i utebliven tillväxt fram till 2030. Och det är klart det som händer det är att man får en regionförstoring. Alltså man, man, man flyttar i Stockholm men man hamnar i Nyköping brukar jag säga. Det är det första som händer, man, man trängs ut helt enkelt.